fucking balls. Oh, I mean, what the doctor? Let's see, rebuild my thing and equip so hard. What the hell, man? Nej, han ljuger. Man är 9. Nice, kom igen. Full beast. Upsätter du in? Oh my god, hold on. Hey, du kan hugga där. Oh my god. Vad fan rullar jag inte? Jag är jävla hora. Nice.